God morgon! Klockan är 9:17. Jag ska ner om 17 minuter ner till källaren för jag tvättar idag. Det är lördag. Det är söndag idag. Vad är det för datum? Oh my god. Jag ska kolla. Vi lägger den där. Lägger den där. Jag ska tända här. Sen ska jag släcka i taket. Så, nu kan jag kolla datum. Inte där. Nej. Tiden är i vägen. 15. Nej. Den 5 juni. Så. Touch där. Så jäkla hand. Jag tvättar som sagt och alltså jag försöker fixa här med den andra telefonen. Så. Jag tvättar. För jag tvättade i torsdags, det gjorde jag. Och men jag kunde inte ta sängkläderna. Eller vad säger jag, i tisdags, förlåt. Tisdags hette jag i bollen. Jag kunde inte ta sängkläderna på grund av att det var bara en tvättmaskin. Jag kommer ner i tisdags och är där nere då vid 7:30, 7:30. Och sen har dörröppningen. Alltså först är den, ni har ju sett tidigare att först är det en dörr med nyckel och sen är det två dörrar. En till, vad blir det? En till höger måste det bli och en rakt fram. Och den till höger, det här blir vänster. Jag har problem med höger och vänster, ni förstår detta. Men i alla fall så jag stannar i dörröppningen in till tvättrummet. Den ena maskinen är borttagen. Och det var egentligen den bästa maskinen för att den hade väldigt bra sån suddfugering efter tvätten. Alltså den var så jäkla perfekt. Och sen den andra, eller sen var det ingen tid på den. Det var det som var värdelöst. Jag visste inte när den var färdig. Och sen den andra är fortfarande kvar där i tid på den, men den har inte lika bra suddfugering på den. Så att, det är ju lite så. Lite irriterande, lite smått irriterande faktiskt. Men i alla fall, jag ska sitta och mysa i soffan. Jag tror att jag tar min bok. Jag är rätt sugen. Jag är sugen på den andra boken som jag visade er igår. Jag måste ju läsa ut den här. Jag tänkte liksom, nu ska jag käka lite chips nu på morgonen. Chilla och liksom, vad jag har så mycket godis. Jag har 2 Kinderägg kvar. Jag har kakorna kvar, jag har inte öppnat upp syltkakorna ännu, alltså så här. Men jag är så trött så jag orkar faktiskt inte. Jag gör inte det. Jag skulle vilja fixa mer ritpapper i min bok och alltså liksom. Det får ta sen. Jag får fixa med det sen. Ja. Nu ska jag sätta mig och läsa min bok fram tills klockan ringer och sen ska jag ner och fortsätta tvätta och hänga upp kläderna och hoppas på att maskinen funkar. Inte funkar, men att så att inte kläderna har krympt. Eller sängkläderna. Aj, aj, aj. Hej och hå, klockan är så mycket som vadå? Jag har den andra telefonen här. 17:47. Jag har suttit och laddat ner en ny app. Redigeringsapp. Och sen blev jag lite så, men shit, den är ju ändå rätt bra, verkar det som. Jag har inte, jag har precis kommit igång. Man får trycka och ha sig väldigt mycket innan man liksom fattar vad man gör. Ojsan, tjusan, häsan. Så liksom, oj, jag har tryckt här. Så. Men sen är det att jag har ju laddat ner det på den. Så, då är de här. Så. Jag har laddat ner det på den. Men så tänkte jag, men jag vill ju redigera här egentligen. Jag vill ju det. Göra allting på samma telefon.
Det är ju det som är tanken. Det enda som fattas nu på den telefonen, det är barnkanalen och SVT Play. Men jag har, vad är det, 17 gigabyte minne kvar. Jag har trott att jag har haft 16, jag har sagt fel. Men jag kommer ju ha 16 eller 15 om jag tar ner SVT Play och barnkanalen. Så det är lite riskabelt. Och sen har jag, om jag då har 16 gigabyte, det är inte mycket plats att filma på. Nu filmar jag faktiskt direkt genom appen. Det är, tycker jag var skitfräckt faktiskt. Och det tycker jag är bra, för då kan jag ju titta på denna och filma genom den direkt. I alla fall, nu är det klart. Då ska jag har lagt det som jag redigerat på den genom den nya appen, har jag lagt på iCloud för att kunna ta det till från ner och bla bla bla. Ja. Jag ska vända kameran. Jag skäms över kaoset här, men här är kniv. Förlåt. Här har ni knivarna. Och den ena kniven ligger i disken. Men här är de från, vad heter det? IKEA. Jag ska fixa med mat nu. Det blev senare middag. Jag vet faktiskt inte varför det har bara blivit så. Men det var ju på grund av appen också. Så jag kommer att avsluta här. Händer inte mer nu. Tvätten är upphämtad. Jag har hängt upp tvätt och alltså lite så. Så det är Miss Peace Deluxe sen. Då har det varit nästan till hela dagen. Jag har tagit min powernap. Jag har läst jättemycket. Jag vill bara läsa nu. Jag får sån feeling. Så jag vill bara läsa. Alltså, vad jag vill läsa. Men i alla fall, jag ska lägga detta på... Eller det läggs direkt på appen. Det var skitsmart. I alla fall nu när jag är hemma. Sen blir det lite mer krångligare när jag är ute och sånt. Men det är inte alls. Man ska bara komma på hur den fungerar. Snabbspolningen tycker jag inte om egentligen. För den är för långsam. Jag vill ha snabbare. Men man får ta det som det kommer. Och det blir ingen reklam om det där blir bra. Så i alla fall, det blir snitzel till middag och sallad, så det är ingen jättegullig middag. Solen är framme, har inte varit framme på hela jävla dagen. Kom senare eftermiddag. Men i alla fall, nu är det snitzel och middag. Så vi ses imorgon. Eller nej, vi säger inte så. Vi ses när vi ses. Ha en bra kväll, säger jag nu. Godnatt och så gott.